Hej hej och välkomna till Dual Digen Extra med mig, Figgen. Idag tänkte jag vi har ett litet specialavsnitt av The Sims. För jag tänkte vi ska ha lite folk som springer runt där på i närheten av familjen Criminaliano. Så jag tänkte skapa lite nya Sims nämligen. Och den första jag tänkte skapa är en ganska trevlig herre. Meshka Frappimessa. Antrip California. Som har en väldigt varm och trevlig röst. Och har väldigt swag när han går. Vad har vi mer? Tough, goofy, sluggish, bouncy. Nej. Haha. Han får swagger, så där. Den här, innan jag själv skapar själva simmen så ska vi göra lite saker. Vad är det han vill ha? Han älskar kunskap. Och han gillar datorer. Hur är han då som person? Ja, han är ju då lite nördig. Han är ganska barnslig. Från och till i alla fall. Och han är även väldigt kreativ. Den här nissen då, han ska heta Fredrik Figgen heter han. Jag tänkte göra mig själv. Jag tänkte göra lite YouTubers som vi gör så här, vi använder default grejerna för det här kan man sitta med hur länge som helst. Ska vi hitta något som ser ut lite som, vi börjar med att ta bort allt skägg och så, för sånt har inte jag. Bort med skägget. Hörru, är det den du har? Okej, så. Vi börjar hitta en grund här som på något sätt är lik mig. Jag tror den där blir ganska bra faktiskt. Förutom att jag inte har så väldefinierad haka kanske. Jag har blå ögon. Tjoff. Det blir liksom knarkblå bara. Det är det som finns. Vi kör knarkblå. Jag är ju väldigt blond. Och jag har väldigt, väldigt kort hår. Men inte sådär kort hår. Men kanske sådär kort hår. Ögonbryn har vi inte så många att tala om. Så många är jag, två stycken. Men de är väldigt, väldigt ljusa. Kan vi se? Nej, då blev det okej. Det ser bara skevt ut. Väldigt små ögonbryn. Vi ska välja näsa till mig också. Jag kommer inte hålla på att dra så mycket i vad heter det? Oj. I spakan och så, utan eftersom det, jag kommer skapa ganska många sims nu. Till det här hushållet som egentligen bara kommer få bo på en park, gör vi. Vi ska bli en park där de får bo. Det nästan funkar förutom att vi måste dra inte så kanske. Jag vill ha liksom att den går uppåt. Hepp. Så där är väl lite min näs. Nej. Lite så skulle jag säga att min näsa, men att det ja, jag vet inte. Jag har en ganska rak stink. Sen vet jag fan hur mina läppar egentligen ser ut. Så där kör vi, han ser lite grumpy ut. Sen självklart så ska han ha ett par brillor, så där. Det där duger tycker jag. Det duger. Vad har vi för typ av öron då? Ja, men något sånt där. Ska vi ändra kläder där? Hemma så går jag runt i massa typ skjortor av olika färger. Men okej, det fanns inte en sån. Topsa. Sweater, t-shirt, jackets. Något sånt där. Fast det är inte sån skjorta jag brukar ha. Det är egentligen mer än så här. Fast jag brukar alltid ha knäppt. Vad fanns för färger på den då?
Det där känns bra. Jag har alltid blå jeans på mig. Det är liksom så enkelt det är. Det är svarta byxor. Vi vill ha jeans. Vanliga blåa jeans. Sådär. Och sen ska vi ha ett par skor på oss. Och då är väl... Jag vet att det ska finnas ett par så jag... Och de jag har är faktiskt svarta. Så lite så här är jag. Vi ska dock minska lite på muskelstyrkan. Och öka lite på det här. Så jag är lite större än alla andra. Så där. Då har vi alltså Fredrik Figgen här. Och vi ska döpa dem till lite roligare saker kanske. Det får väl bli. Nu blir folk väldigt nöjda. Han får heta Fikon i efternamn. Så, nu är vissa nöjda. Okej, tack så mycket. Nästa. Queen of Reginald. Det ska också vara en herre. Så, den här killen, han älskar pengar, det gör han faktiskt. Och han är lite pryltokig, så att säga. Han är... väldigt självsäker. Han... han är väldigt renlig av sig. Och han är en outgoing. Här ska vi ha Akai Fikon får han heta. För de här två ska ju vara bröder. Vi ska börja med Akai Fikons hår. Han har ju lite längre hår dock än mig. Finns det något? Något sånt där skulle jag säga funkar på Akai. Eller det där är ju... Det där är Akai, upp i dagen. Han har ganska mörkt hår faktiskt. Sen så har han ju inte så mycket skägg. Han har ju lite stubb, men... det skulle vara väldigt ljus stubb i så fall. Eller mycket mindre än det där. Så där någonting. Sen lilla Akai här, han har också blå ögon som sin bror. Men han har en liten annan typ av näsa. Tror det där skulle funka för lilla Kai. Han är även en mer väldefinierad hake än sin bror. Sen har han små, små, små musöron. Sådär. Sen ska han inte ha hatt. Accessoarer har han inga överhuvudtaget. Kläder då på herr Akai. Akai är ju en t-shirt herre alltså. Okej, det fanns bara ett sort tryck där. Det där är Akai känner jag. Och han är också jeansnisse. Här för mig. Men han kan få en annan färg på jeansen. Han kan få mörka jeans. Och sen skor då. Han kör också lite mer sneakershållet. Men kanske en annan typ än vad den gode figurfikon har. Lite mer bruna kanske. Så. Sen herr Akai är ju lite mer åt så här hållet. Och lite mindre så här. Fast vi måste göra en lite större ändå. Här har vi er Akai. Akai Fikon. Hur sätter jag ihop dem där nu då? Personality är där. Relationships. De är bröder. Så. Här har vi Akai Fikon helt enkelt. Mycket bra. Vi ska lägga till mer sims. Grashi, Jabanzi Eskor. Jabanzi. Så, här har vi Whippet. Han får vara young adult också. Han då, vad är han? Han är... han gillar mat. Han vill bli kock. Hur är Whippet då? Whippet är ju lite så att säga en... Vad heter den? Lite galen. På
charge the flabberoosh. Han är barnslig. Ooh, does she be scarba, bajang? Och varför kan jag inte ta den? Childish. Okej, vi tar bort childish. Dangalai, Marina. Han sätter på snobb. Han gillar ju fin mat och fina viner och sådär. Chinoy. Och han är faktiskt lite av en perfektionist också. Så där. Då ska vi bygga här Whippet då. Vi ska börja med ansiktet och tänka Whippet. Kan vi ta bort? Jag tror han har blåa ögon också faktiskt. Fan ser fanskapet ut. Jag måste nästan gräva fram en bild på den gode Whippet. Se hur han ser ut. Vi öppnar Instagram för övrigt. Där vet jag att det finns bilder på honom. Mm. Okej. Vi börjar med håret. På den gode Whippet. Whippet har ju akajfärgat hår så att säga. Det är nästan mer att de skulle vara bröder. Och han har ju lite... Något sånt där hår har han, säger vi. Sen Whippet har ju faktiskt en näsa. Och jag tror nästan den där hade fungerat. Det är alltså lite mer... Det där blir en Whippet näsa. Jag tror han har blå ögon. Det sa jag ju förut i och för sig. Så. Sen har han en ganska fyrkantig haka. Så någonting. Sen ska vi faktiskt göra en lite blekare. Ja, inte så blek kanske. Han är trött Whippet det där. Ja, men han är ju alltid trött. Sen skulle han egentligen vara lite mer... En annan huvudform liksom. Det där får bli Whippet. Folk går, det ser inte alls ut som Whippet. Okej. Han då, han kör lite sån här stil, säger vi. Det här är Whippet tröja. Han är nog också jeanser, alltså. Sen har vi han så och så ungefär. Nej, men... Sådär, men längden kan man tyvärr inte ändra. Men där har vi då... Whippet The Hobbit. Så. Vad är han då för gång? Yubosa. Nibnud Ranchaloy. Hey, Shulipresig. Okej, riktigt så går han ju faktiskt inte. Det här får vara Whippet. Är det något annat vi ska tänka på där? Nej. Vi gör den till. So babe de ho. Skimbo you nabla. Rainick. Ooh, from. Vi ser en... Så, och här har vi någon som... Vad ser för dem där då? Där kör vi det. Och sen så är han ju en goofball. Tankwaloshi. Ja, faktiskt lite barnslig. Oh, barba mucho baba. Och.
kreativ. Så där. Vem blir det här då? Ja. Det blir David UFO SXM son. David har inte keps, tjoff. David har hår, David har långt hår. Får bli en sån. David är lite åt det här hållet, så. David har skägg. Skägg, säger jag. Beard. Jag tänkte skulle vara tunnare av det där, liksom. Vi gör den där lite mörkare kanske. Ja, det där ser jättedumt ut. Det får nog vara så. Sen ska vi ändra ansiktet. Fan, har David för ögonfärg. Ska vi chansa på blå? Vi chansar på blå. Ögon sa vi. Du har inte glasögon, David. Bort med dem. Vi ska nog ta ett helt nytt ansikt faktiskt. David har blå ögon, säger vi. Sen David är ju definitivt en... smycket ska bort. Nu tar jag bort det då. Nej. För det är väl liksom... Okej, det hörde till den. Nej, det kan inte göra. Det måste ligga här under accessories. Fan låg den då? Accessories. Där. Bort. Så. Det är svårt att hitta kläder till David faktiskt. Han skulle kunna köra så här också. Sen är faktiskt David lite större. Jumbo. Så. David är väl också jeans. Och någon typ av sneakers. För blö. Där. Kör vi. Stellini. Danne Softison. Han är trött. Han är så många barn åt honom, vet du. Och han får vara familj. Big happy family. Så. Han är ju då. Han gillar inte folk. Han tycker om prylar. Nu skulle vi ha något så här. Vad gör egentligen... Ja, familjeorienterat. Nu är det liksom bara grova sketcher där, så att... Sen tycker inte jag... Alltså, det borde finnas en riktigt snaggad. Det där får väl bli softies. Försöka dölja, men jag vet inte. Han har väl brunhåret så, typ. Sen så har han skägg, en goatee, sådär. Vad fan är han för ögon? Han har ju så jävla många blåögda, så att softies, du får vara brunögd. Vare sig du vill eller inte. Trött. Trött mussa.
Softljuskläder, han är t-shirt nisse. Skulle anta att han har ett ganska enkelt motiv, men kanske lite text på, typ så där. Sen är han liksom. Sen tror jag, alltså det blir tråkigt, men det är jeansmänniskor som kommer bo här i den här parken. Sen tror jag han är ganska så typ. Softy, så nu är vi uppe i 5 stycken. Jag tänkte vi ska hinna med att göra park också. Så det får bli den där lilla familjen här. Play. Hushållet YouTube Park. Save and play. Så att egentligen de kommer få bo i en park så de kan umgås med andra simmar och sådär. Och den parken skulle vi kunna sätta här. Så att kommer de bo väldigt nära ändå Criminaliano. Det är kvarter ifrån. Jag skulle egentligen vilja haft dem på samma kvarter. Jag vill flytta! Jag vill flytta nu! Nu! Snälla. Ja, jag ska flytta dem så slipper ni se laddningstiden. Criminaliano bor typ... Ja, vad kan det vara? Andra sidan floden här någonstans. Tror jag. Ja, vi ska flytta på dem i alla fall. Exit main menu, exit main menu. Här har vi en park. Potters Play. Nej! Nej! Jag återkommer strax.